Kan du nästan äta själv nu? Lite slabbigt blir det. Ja, det är första gången. Praktiskt. Aj. Au. Aj, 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 aj. Au. Au, jag vet att det är godaste biten, men... Au, au. Aj, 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 aj. Au. Du ska inte äta husse. Nej, du får inte äta husse. Nej. Lägg ut det där till Jesper. Är du fin nu? Nu är det svårt att flyga. Nu är det svårt att flyga. Åh, oh, vad tungt det går. In och äta lite. Sitter i buren och torkar lite. Nybadad och nyäten och trött. Och ögonlocken igen.